Sådär. Härligt att se er allihop. Ni har ju redan kramat om varann, men ni ser väldigt fina ut om ni bara tittar runt omkring lite så. Också jätteroligt att få vara här. Tack till Tormod och alla för att jag får vara här igen. Om jag är lite trött eller sådär, så, eller ser lite trött ut, så beror det bara på att vi var ute i natt och evangeliserade på stan. Det är härligt det också, uppfriskande, men man blir lite trött ibland. Hörrni, innan jag ska ta och börja min predikan nu, så kan vi väl be tillsammans. Lägg gärna handen på den som sitter bredvid er, om ni har händerna fria och inte håller i massa barn och grejer. Så ber vi och välsigna varandra nu. Herre, vi tackar dig för att vi får komma inför dig. Vi tackar dig för att vi får komma inför dig med lovsång och tillbedjan och tacksägelse. Med bön, med öppna hjärtan här. Och vi bara ber nu här att du ska få röra vid vårt innersta här idag. Vi ber att du ska få gripa tag i vår ande här. Vi ber att du ska lyfta oss. Och att ditt ord ska få gå in i våra liv och göra det som du har sänt ut det för att göra. Att ditt ord inte ska återvända fåfängt, utan att det ska få bära frukt i våra liv här. Och att det ska få bära 30, 60 och 100-falt frukt i våra liv. Vi ber att du ska bereda våra hjärtan så att det är god jord där. Att du rycker undan tistlar och spränger bort stenar och mjukar upp de hårda vägkanterna här som har kunnat bli hårda av många olika anledningar här. Saker vi har stött på i livet. Men tack för att du kan mjuka upp och göra våra hjärtan till god jord här. Så att ditt ord får gå rakt in och bära frukt i våra liv. Att det inte bara blir att sitta av ett möte, utan det verkligen blir någonting som vi kan ha med oss på måndag morgon och resten av veckan här. Vi ärar och lovar dig för det. Och vi ber dig, helige ande, att du ska göra vad du vill. Att du ska få frihet att göra det. Att det inte ska vara mina ord nu, utan Herre, dina ord. För jag har ingen auktoritet i mig själv. Jag har ingen kraft i mig själv. Men dina ord, din ande, Herre, kan förvandla våra liv. Vi är och lovar dig för det. I Jesu namn. Amen. Som sagt, jättehärligt att få vara här. Och jag tror jag ska kasta mig ganska rakt in på predikan faktiskt. Jag har flera punkter jag vill gå igenom. Så jag ska göra det med en gång. Bakgrunden till den här texten som jag vill börja med att läsa, den är i Johannes evangeliet kapitel 20 från vers 24 och framåt. Det är att Jesus har dött. Han har uppstått igen, och han har visat sig för alla lärjungar utom en, nämligen Thomas. Och lärjungen Thomas, han är ju ofta känd för att vara en tvivlare. Det har ju blivit så, eftersom vi ska se den här texten vi ska läsa också. Han trodde inte riktigt på de andra när de sa att Jesus har uppstått. Men jag har inte tänkt att fokusera på att han var en tvivlare faktiskt, utan jag vill fokusera på vad Jesus gör med honom och vad han vill göra med oss, vad han vill göra med dig och mig idag. Så vi kastar oss in i den här texten. Men tänk på det nu, att Jesus har dött. Lärjungarna har blivit alldeles fulla av missmod och börjar fundera, vad ska det bli egentligen? Det här som börjar så bra, vi gick med Jesus i 3 år och vi fick vara med om så mycket, och så går han och dör. Vad ska det bli med oss? Vad händer nu? Vi har gett upp arbete och allt möjligt. Vi har framställt som dårar inför människor, och så nu är han borta. Och så visar sig Jesus för lärjungarna, fast Thomas är inte där. Och där börjar vi läsa nu i vers 24. Thomas, en av de 12, han som kallades tvillingen, hade inte varit med de andra när Jesus kom. De andra lärjungarna sa nu till honom, vi har sett Herren. Men han svarade dem,
Om jag inte får se spikhålen i hans händer och sticka mitt finger i spikhålen och min hand i hans sida, så kan jag inte tro. Det är därför han har fått det här namnet Thomas tvivlaren. Kanske lite väl överbetonat om man läser fortsättningen. Vers 26. 8 dagar senare var hans lärjungar samlade igen där inne, och nu var Thomas med dem. Då kom Jesus medan dörrarna var låsta och stod mitt ibland dem och sa: frid vare med er. Sedan sa han till Thomas, han adresserar speciellt Thomas här alltså: kom med ditt finger och se mina händer, kom med din hand och stick den i min sida, och tvivla inte utan tro. Thomas svarade honom: min Herre och min Gud. Det är en av de starkaste bekännelserna i Nya Testamentet faktiskt, som den här tvivlaren, som vi kallar honom, ge uttryck för här. Min Herre och min Gud. Jesus sa till honom: du tror därför att du har sett mig. Saliga är de som inte har sett men ändå tror. Det här, det jag vill säga, det här, det är att det här är en bibeltext om hur Jesus ger Thomas tro. Det är egentligen inte en text om Thomas tvivel, utan det är en text om hur Jesus ger Thomas tro. Och jag skulle vilja, jag har upplevt det inför det här, att tala lite grann om tro. Och olika saker där jag tror att Jesus idag vill ge dig tro. Och då kanske en del tänker, ja, men det här är ju en trosförsamling. Det är väl onödigt, Simon, att du ska komma hit och predika om tro. Men jag tror inte det faktiskt. Jag tror att vi behöver bli påminna om det lite då och då. Om inte annat kan jag predika för mig själv i alla fall. Så jag blir lite upplivad här. Men det är 5 saker som jag har upplevt att jag vill lyfta fram på det här sättet. Men jag vill börja och säga det, att tro är någonting som Gud ger till oss. Tro är någonting som Gud ger. Det är egentligen ingenting som vi kan pressa fram med vår prestation. Och när man hör det här som Jesus säger, tvivla inte utan tro, så känner man yes. Men det är inte alltid så enkelt. Eller hur? Det vet vi ju allihop. Alla vi som har liksom stött på det här som kallas för livet. Att det är inte alltid så enkelt att bara, ja just det, nu ska jag inte tvivla, utan nu ska jag bara tro här på vad Gud vill göra. Det är inte alltid så enkelt. Och jag tror grundläggande så är det ingenting som jag kan pressa fram från mig själv. Det är ingenting jag kan liksom leta efter i mitt hjärta och fiska upp där och så liksom visa upp för Gud. Och det är inte alls det handlar om egentligen. Utan tro är någonting som Gud ger. Och det är en väldigt stor skillnad på den typ av tro som jag själv kan prestera fram och den typ av tro som Jesus ger. I en annan text i Markus evangeliet 11, när Jesus har förbannat fikonträdet, en del av er känner säkert till den berättelsen, så säger Jesus, när lärjungarna liksom funderar, men hur kunde det här ske, så säger han: tro på Gud. Men det går också att översätta det där till ha Guds tro. Och då tror inte jag, som en del har sagt, att det här handlar om att Gud har en tro. Det är inte det. Vad skulle Gud tro på? Jag ser själv då möjligtvis. Det gör han väl. Men jag tror att det handlar om att Jesus uppmanar att ni behöver ha den här tron som kommer från Gud. Som Gud ger. Det är det han menar. Inte den typ av tro som vi bara liksom pressar fram, va? Paulus talar om trons gåva i Korinthierbrevet 12. I Romarbrevet 12 så talar han också om det mått av tro som Gud har tilldelat var och en av oss. Så vi ser gång på gång så är det någonting som Gud ger. Men det vill inte jag säga att vår respons inte spelar någon roll. Jag tror inte att Gud liksom tvingar sig på oss, eller att han ger tro till vissa och andra. Nej, du får ingenting för att jag har inte valt dig. Det tror jag absolut inte på. Vi har en respons också. Att ge respons på det Gud vill ge oss. Det är samma med frälsningen. Gud vill ge nåd till alla människor. Men jag väljer ju själv om jag tar emot nåden eller inte. Men jag tror att det är viktigt att vi som kristna förstår. Vi som faktiskt har tro på Gud, på Jesus. Att vi förstår att den kommer från honom.
Och om vi vill ha mer tro, så handlar det om att gå till Jesus och få det. Ibland kan man liksom tro sig blå i ansiktet och det händer ändå ingenting. Men det kanske är snarare så att vi behöver gå till Jesus och säga: Jesus, jag behöver att du ger mig det här. Att du fyller mig med det här. Och jag har upplevt det flera gånger. Att ibland så man ber för människor, kanske för helande eller någonting, och man liksom står på, det händer inte så mycket. Men så jag har också upplevt gånger när jag bara känner hur Gud liksom kommer och backar upp mig. Det är som att helt plötsligt bara har jag en visshet i min ande, djupt in i mig, att nu kommer Gud att göra någonting. Fullständigt viss, och ger en enorm frimodighet. Och jag tror att det är den typen av tro som Jesus vill ge oss. Precis som han mötte Thomas här och ger honom tro, så vill han gå omkring här idag och ge oss tro för olika områden. Det är kanske bara någon enstaka punkt av de här som kommer tala till dig, men ta det till dig då, om det är så. Och det första jag vill säga, det är: tro på att det finns en väg vidare, att det finns en framtid. Därför att lärjungarna, som jag sa, de är i det här mellanläget i det här tillståndet. De har varit med Jesus, allt har varit fantastiskt, ja, allt har väl kanske inte varit fantastiskt, men mycket har varit fantastiskt. Och så dör han, och så är Thomas så speciellt i det här läget att han har ännu inte blivit övertygad om Jesu uppståndelse. Utan han är i mellanläget. Det här läget när vi läser om lärjungarna, att de var fulla av missmod och rädsla. De hade låst in sig till och med av rädsla för de judiska ledarna. Men här kommer Jesus och ger Thomas tro. Mitt i det mellanläget, mitt i den här dalen som han är i, att det finns en framtid. Det finns en väg vidare. Det finns en väg efter, eller liksom ett liv efter korsfästelse. Det finns en uppståndelse. Gud har gjort någonting helt nytt. Någonting som han inte kunde drömma om i sin vildaste fantasi. Det finns en väg framåt. Och det här är ju karaktäristiskt för Gud. Att han är en Gud som ger oss en ny framtid. Mitt i hopplösa lägen. Det finns ingenting i Bibeln som säger att livet kommer vara bra hela tiden. Det finns ingenting som säger att det kommer vara en dans på rosor och bara jag tror tillräckligt mycket så liksom öppnar sig alla dörrar. Det är inte så. Gud är inte en Coca-Cola-automat liksom. När jag bara gör allt rätt så blir det bra för mig. Det funkar inte så. Men däremot så visar Gud i alla lägen, skulle jag vilja säga, att han är trofast. Och att han mitt i hopplösheten kan öppna nya vägar. Att han kan ge en framtid och ett hopp. Israels folk, de var ju helt egentligen sönderslagna som nation under en lång period. Enligt Bibeln själv, på grund av att de hade vänt sig bort ifrån Gud, börjat tjäna andra gudar. Och så lät Gud först assyrierna komma och slog sönder det som kallas för Nordriket. Och sen lät han babylonierna komma och ockuperade Jerusalem och Juda, Sydriket. Så man hade inget hopp, man levde som i exil i Babylon under en period. Och det är just inför den här perioden som profeten Jeremia säger, han förutsäger att det här kommer ske, men sen säger han: när ni kommer dit, när ni söker mig av hela, när ni söker Herren av hela ert hjärta, då ska han låta er finna honom. Därför att han vet vilka tankar han har för er, nämligen fridens tankar och inte ofärdens, för att ge er en framtid och ett hopp. Och när ni söker honom av hela ert hjärta ska ni finna honom. Det här är ju kända verser från Jeremia 29. Men det är precis i den situationen när nationen Israel inte fanns. Och det är faktiskt till och med så att Gud säger att det är han som har orsakat det, därför att de har varit olydiga. Men trots att Gud hade orsakat det, så kommer han ändå och säger: men hörni,
Det finns en framtid. Jag kommer att ge er en ny chans. Det här är inte för evigt. Utan det kommer en ny framtid. En ny början. Det är lite grann som en uppståndelse även det. Och det blev så. Det blev en uppståndelse även för Israel. Senare. Och man fick börja bygga upp sitt tempel. Jerusalem, sitt land igen. Gud är en Gud som ger oss en ny framtid. Och vi kristna, faran egentligen för alla, är ju att vi stannar kvar bara i det vi är i. Vi har hittat ett litet berg i öknen och där går vi omkring gång efter gång efter gång efter gång. Men så säger Gud, nu är det nog, bryt upp och dra vidare. Sån är Gud. Och så är han i ditt och mitt liv också. Och i församlingens liv. Ibland så slår vi oss tillbaka och liksom, ja, nu har vi det bra och nu är det fint. Och... Men det vill inte Gud. Vet du, då kan han låta saker hända för att vi ska skakas upp lite grann. Så att vi ska börja söka honom på nytt. Och söka honom för den väg som han vill leda oss på. Det finns alltid en framtid tillsammans med Gud. Det finns alltid någonting nytt han vill göra. Och jag tror att det är ett ord säkert till flera av oss individuella, men också till församlingen. Att dra vidare. Det finns mer som Gud har. Och vi ska inte stanna i mellanläget. Det andra jag vill säga, det är tro på Guds kärlek. Jesus visar att han brydde sig särskilt om Thomas i den här texten. Det var inte, ja men Thomas, du som tvivlade. Du får nog allt bara ta och lita på vad de andra sa. Utan han dyker upp speciellt för Thomas skull. Och han säger speciellt till Thomas, kom så ska jag visa dig. Jesus gick inte förbi honom. Utan han visar omsorg om honom. Och jag tror att det är så där att Jesus älskar mig speciellt mycket. Amen. Jag tror det. Att Jesus älskar mig, Simon Johansson, speciellt mycket. Nästan lite mer än alla ni andra. Fast det är så för alla av oss. Att han älskar oss alla lite mer. Förstår ni? Det går inte riktigt ihop, men så är det med Gud. Han gick inte förbi och han går inte förbi dig heller. Och det är inte superfarligt att tvivla ibland. Och det är inte superfarligt att vara inne i perioder som är jobbiga ibland. Och jag tror att en sak som Gud vill att vi ska vara grundade i hans kärlek till oss. Verkligen så där grundade så att ingenting kan rubba på den tillförsikten. Ingenting. Och jag vet att det är lätt. Och utan att vara en profet så kan jag säga att det är flera här inne av oss som har problem med att helt och fullt tro på Guds kärlek till oss. Därför att vi tror att vi måste prestera eller... Jag menar, hela samhället bygger på det. Vi har blivit lärda det sedan skolan att mycket du är vad du presterar ungefär. Men med Gud är det inte så. Hans kärlek till dig är någonting som han vill att du ska bli så grundad i. Så att vad som än händer så tvivlar du inte på det. Så tvivlar du inte på att han älskar dig. Och jag ber att vi ska kunna säga som Paulus i Romarbrevet 8. Jag ska läsa det. Och det här är välkända verser, men slutet av kapitel 8. Så säger Paulus så här. Vem kan anklaga Guds utvalda? Gud är den som frikänner. Vem är det som fördömer? Kristus Jesus är den som har dött. Ja, än mer. Den som har blivit uppväckt och som sitter på Guds högra sida och vädjar för oss. Vem kan skilja oss från Kristi kärlek? Vem kan skilja oss från Kristi kärlek? Nöd eller ångest? Förföljelse eller svält? Nakenhet, fara eller svärd? Han rablar upp en massa omständigheter här va.
Och om man har läst lite mer om Paulus så vet man att allt det där han själv har utsatt för. En massa elände fick han vara med om. Och en massa elände fick han vara med om för att han följde Jesus. Så det är inget vi ska förvåna oss över om vi får vara med om en massa elände för att vi går med Jesus. Alltså omständigheter och motstånd och saker som händer. Det står ju skrivet, för din skull dödas vi dagen lång, vi räknas som slaktfår. Men i allt detta, amen, i allt detta vinner vi en överväldigande seger. Genom honom som har älskat oss. För jag är viss om, och den här ska jag återkomma till, jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller furstar, varken något som nu är eller något som ska komma, varken makter, höjd eller djup eller något annat skapat ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus vår Herre. Jag är viss om, jag är övertygad. Det finns en del ställen när Paulus säger det här att jag är övertygad om. Jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk i ska fullborda det, säger han. Här säger han jag är övertygad om, eller jag är viss om, att ingenting, absolut ingenting kan skilja mig från Guds kärlek. Och jag skulle bara vilja ställa den frågan idag. Är det så i ditt liv att du kan ärligt säga med Paulus, jag är viss om att ingenting kan skilja mig från Guds kärlek. Jag är övertygad om att det finns ingenting av omständigheter, änglar eller demoner som kan skilja mig från att Gud älskar mig. Amen. Gud vill ta dig in i den vissheten. Och jag tror att om du öppnar ditt hjärta så vill han röra vid dig idag också. Att ännu mer duscha dig i sin kärlek. Så att du blir helt övertygad. Alltså, han vill inte bara ge dig lite övertygad. Han vill göra dig alldeles fruktansvärt våldsamt övertygad. Om att han älskar dig. Därför att när du förstår det. Så Guds fullkomliga kärlek driver undan fruktan, står det. Driver undan rädsla. Från ditt liv. Och då blir du trygg. Och så gör du saker. Du lever ditt kristna liv. Inte för att förtjäna någonting inför Gud. Eller vinna hans kärlek. Det är så många som gör det. Men Gud är inte intresserad av vad du gör. För att vinna hans kärlek. Han är intresserad av vad du gör. För att du har förstått att han älskar dig. Och att egentligen. Så spelar det ingen roll vad du gör på det sättet. Jag säger inte att det inte spelar någon roll vad vi gör. Vi får konsekvenser och sådär. Men i relationen med Gud. Alltså, han älskar dig. Och när du får gripa tag i dig. Så kommer det här med helgelse och allt annat bli så mycket lättare. Det kommer bli inifrån på ett helt annat sätt. Än att jag måste gå rätt nu annars kanske Gud blir arg på mig eller besviken. Gud kan inte bli besviken, han är evig, han vet precis alla misstag du kommer göra redan. Lycka till att göra honom besviken. Det tredje jag vill säga, det är tro på det fullbordade verket på korset. Och lite grann kanske jag hittar parallellerna själv här, men när Jesus säger till Thomas, kom. Så säger han, se på mina händer. Se på min sida. Det är verkligen jag. Jag har verkligen dött för dig. Jag har verkligen gått igenom det här för din skull. Och tidigare i Johannes evangeliet, när Jesus dör, i kapitel 19 och vers 30. När det sista enligt Johannes evangeliet som Jesus säger innan han dör. Det är fullbordat. Det är fullbordat. Vad är det som är fullbordat? Jo, Jesus död på korset var ett fullkomligt offer. Ett fullkomligt, perfekt offer. Som en gång för alla, säger Hebreerbrevet. En gång för alla har gjort de som helgas fullkomliga.
Han har dött en gång för alla. Det behövs inga fler offer. Ni vet, det var en våldsam apparat i templet i Jerusalem med alla offer. Det var offer varenda dag, på högtiderna så var det ännu mer. Och föreskrifter och regler och bud hit och dit, hur prästerna skulle göra, hur de skulle tvätta sig i vatten och klä på sig. Alltså, så otroligt komplicerat system för hur det här skulle gå till. Och en mängd offer för att sona folkets synder. Och ändå, säger Bibeln, så var det bara en skugga. De offren kunde egentligen inte ta bort synderna. De kunde bara täcka över dem. Ni vet, jag lånar den här. I Gamla testamentet så liksom gjorde man så här med synderna. Nu finns de inte mer. Och det gör de ju, de är ju där under. Men vi täcker över dem med blodet av kalvar och får och getter och allt vad det är. Men i Nya testamentet så står det att Jesu offer är ett fullkomligt offer. Han har utplånat våra synder. Han har utplånat dem. Och jag tror att det här är också någonting. Jag har varit inne på det många gånger förut, men jag upplever själv att jag behöver påminnas om det. Jag tror att det finns många andra som gör det. Att Jesu verk är ett fullkomnat verk. Du och jag kan inte frälsa oss själva. Och vi ska inte försöka frälsa oss själva. Tvärt emot vad världen säger. Tro på dig själv. Så säger Bibeln, tro på Jesus. Amen. Därför att när du ska tro på dig själv. Vet, jag tror att nästan desto mer självhjälpsböcker och självhjälpsprogram och positivt tänkande folk går på, desto mer deprimerade blir de. Därför att sanningen är att svaret inte finns i oss. Nej. Och om jag bara liksom peppas upp själsligt till att jag ska tro på mig själv. Och det finns ju sanningar i det här. Vi ska inte gå omkring och tro att vi är helt värdelösa och liksom släpa huvudet liksom i backen. Men när vi tänker att lösningen finns i mig själv. Precis. Då kommer vi bli besvikna. Ja. Därför att lösningen finns inte i oss själva. Hur mycket New Age-are och andra håller på att prata om att liksom det här gudomliga i oss allihop. Och humanismen håller på, liksom människan är det högsta av allting i stort sett. Det finns inte svaren där. Och inte heller i så att säga, religiös låter ju, ja, men i andlig bemärkelse. Så finns svaret i oss själva. Du och jag kan inte frälsa oss själva. Om vi försöker gå den vägen så kommer vi hamna i missmod. Vi kommer att känna bara att bördan blir tyngre och tyngre och tyngre och tyngre. Och därför vill Gud istället ge oss tro på Jesu fullbordade verk på Golgata. Han dog en gång för alla, för dig och för alla människor. Han har gjort det klart. Och du behöver ta emot det bara. Av nåd genom tro. Jesus vill att du också ska se det här så klart för dig. Som Thomas när han får sticka fingrarna i spikhålen. Det hände verkligen någonting på korset. Det hände verkligen någonting. Synden blev sonad. Djävulen blev avväpnad. Sen steg han ner i dödsriket och tog nycklarna. Halleluja. Av döden. Döden är besegrad. Den kunde inte hålla om. Han steg upp. Och när han hade stigit upp och efter det här så läser vi också Lukas evangeliet. Så steg han upp till himlen. Och enligt Efesierbrevet tror jag det är så att han steg upp genom himlarna.
Det är lite grann, han har banat en väg. Alltså, han har gjort det färdigt för oss att komma till Gud. Precis som vi är. Inte för att förbli som vi är, för han vill förvandla oss. Men precis som vi är, där vi är, så får vi komma. Och så får vi vara med om hur Gud förvandlar oss. Inifrån och ut. Det är ett fullbordat verk. Det är nästan så jag ska ta och läsa de där verserna i Hebreerbrevet 10. Där Jesus, eller där det står så här om Jesus. Först säger han, offer och gåvor, brännoffer och syndoffer vill du inte ha. Det här är vers 8. De gladde dig inte fastän de frambärs enligt lagen. Alltså det Gud hela tiden har varit ute efter är ju egentligen människors hjärta. Inte att vi bara till det yttre gör allting rätt hela tiden. Det viktigaste är hjärtat. Och när hjärtat blir förvandlat så kommer även utsidan att börja göra rätt. Sedan säger han, se, jag har kommit för att göra din vilja. Han upphäver det första för att upprätta det andra. Och i kraft av den viljan är vi helgade genom att Jesu Kristi kropp har offrats en gång för alla. Och vers 12, i kontrast då till de judiska prästerna här. Men Jesus har framburit ett enda syndoffer för alla tider. Och han har sedan satt sig på Guds högra sida. Och väntar nu på att hans fiender ska lägga som en pall under hans fötter. Med ett enda offer har han för all framtid fullkomnat dem som helgas. Med ett enda offer. Jesus behöver inte offras gång på gång på gång i någon mässa varje söndag. Han behöver heller inte... Liksom, vi behöver inte heller hålla på och leta rätt på massa jätter och bockar och hålla på och söra ner här inne. Som tur är. Utan hans offer är fullkomligt. Och han vill att vi ska tro på det. Så totalt. Så att vi kan vila i det. Och leva utifrån det. Din synd är aldrig för stor för Gud. Att ta itu med. Aldrig någonsin för stor för Gud. Det fjärde jag vill säga, det är tro på Guds ingripanden i din vardag, i ditt liv alltså. Jag säger vardag bara för att jag vill betona att det här inte bara handlar om någon slags söndagskristendom. Där vi sitter av något möte och sen så är det inte så mycket mer. Utan tro på att Gud kan gripa in i din verklighet, i din vardag. Det kan vara både små och stora mirakler. Jesus vill bryta igenom i vår värld. I den här texten så står det att då kom Jesus medan dörrarna var låsta. Och det kanske finns låsta dörrar i ditt liv. Det kanske finns låsta situationer. Det som vi kallar för omöjligheter i våra liv. Men Jesus kan... Och Jesus vill gå igenom de där låsta dörrarna. Och vet du, ibland så är det så att han inte ens låser upp dem, utan han bara kommer. Och vi förstår inte hur. Amen. Ibland så stirrar vi oss blinda på att vi ska se liksom dörrarna öppnas varenda gång. Och allting sker på det sätt vi har tänkt oss. Men Jesus spelar inte efter våra regler. Det står att han kom fast dörrarna var låsta. Men han kom, och det är det som är det viktiga. Han kom in i den situationen. Och jag vill säga det, han kan låsa upp dörrar också i ditt liv. Han kan låsa upp omöjliga situationer. Men han kan också dyka upp mitt där i. Med sin närvaro. Med sin kraft. Med sin kärlek. Med sin nåd. Och förändra allting. Om man kan gå genom dörrar, då behöver man inte låsa upp dem. Eller hur? Det är ingen mening att låsa upp dörren ifall man kan gå igenom dem. Eller gå igenom väggarna. Jag tror att Gud vill förnya vår tro på det mirakulösa. Jag tror att han vill förnya vår tro på att Gud vill och kan gripa in. Både här, när vi träffas tillsammans. Men också i vår vardag, på arbetet, i skolan, vart vi än är någonstans. Att Gud är med. Och Gud är inte en frånvarande teoretisk Gud. Vi kan inte förstå honom.
men han är en verklighet. Och han vill vara konkret verklighet i ditt och mitt liv. Det var inte alls länge sedan jag fick vara med om ett litet sånt här vardagsmirakel. Jag tror att det var förra helgen. Då var jag med och ledde lovsång på en möteshelg med Birger Skoglund ute i Bergeforsen. Och jag tycker han är härlig. Han brukar vara väldigt glad i frälsningen och Jesus. Och jag skulle dit och leda lovsång. Och jag hade plockat upp flera personer i min bil. Borta i Nacksta. Så skulle vi åka ut dit. Och så när jag är efter Bergsgatan så bara stannar bilen. Och det här har hänt flera gånger. Min bil är totalt opålitlig. Så är det någon som vill köpa den så varsågod. Ni är jättevälkomna. Det är billigt. Så kan jag få bli av med den. Och då stannade den bara. Jag såg att varvräknaren bara sjönk som en sten så här. Och jag testade på en gång. Jag tänkte koppla ur i med tvåan och så släppa upp snabbt. Jag tänkte liksom rulla igång den av sin egen fart. Nej, det gick inte. Det var helt där. Så jag fick liksom på med varningsblinken och tuta bakom och in mot sidan. Och så satt vi där. Och vi var fyra stycken i bilen. Vi ska ju iväg. Vi måste ju vara där snart. Vi kan inte gå till Bergeforsen. Och vi sa, och jag ringde till min pappa och han skulle komma med bogserlina och dra oss därifrån och försöka liksom få ut oss dit så snabbt som möjligt. Men så slog mig tanken, men vi är ju kristna ändå. Vi kan ju testa B för bilen. Jag la händerna på ratten så här och så ganska, jag kan säga så här, då hade jag ingen tro, ingenting av den här egna tron i alla fall som man försöker pressa fram ibland. Ingenting alls, inte en gnutta. Men jag bara, ja men Gud, du vill ju att vi ska dit. Du kan ju hela människor. Du kan väl hela bilen också. Och så la jag till att vi står emot allting nu som vill sabba att vi ska komma ut dit. I Jesu namn. Då tänkte jag, nu när jag har bett så måste jag testa att vrida på nyckeln också. Och den startade. Helt fantastiskt. Och jag kan säga så här, bara några veckor tidigare så när min syster fyllde år så blev jag 1,5 timme försenad för att min bil inte... Det tog jättelång tid innan den startade. Så att, ett vardagsmirakel. Helt fantastiskt tyckte jag. Och vi i bilen. Och man kan tänka sig, men en ganska liten sak. Egentligen. Det hade ju inte varit hela världen om bilen hade. Om vi var tvungna att bogsera. Det är inte så att världen går under av det. Det är mycket mer fantastiskt om en människa blir helad. Eller frälst framför allt. Eller Gud får göra någonting i relationer oss emellan. Och så. Det är just de stora undren. Men även vardagen, de små sakerna, vill Gud vara med och göra under. Han vill precis här bryta in i vår verklighet. Han vill komma in i våra situationer, in i vår vardag. Och jag tror inte att det nog kan betonas hur mycket Gud vill vara en vardagsgud. Hur mycket han vill vara en del av allting som pågår i ditt liv. Vi delar ibland upp i det andliga och sen det sekulära eller det liksom profana eller det som inte har med Gud att göra. Men så vill inte Gud att det ska vara. Han är en Gud som bryr sig om dig och de små detaljerna i ditt liv. Och han vill att du ska räkna med honom. Inte vara dumdristig, men räkna med honom. Att han är med. Han vill låta oss se det vi vanligtvis inte får se. Och jag menar, det är väl ingen överdrift direkt att säga att vi skulle behöva lite mer av Guds kraft i kristenheten i Sverige idag. Att vi skulle behöva lite mer av Guds ingripande. Därför att människor är inte intresserade av att se hur duktiga vi är på att vara kyrka. Det spelar väl ingen roll. Muslimerna kan vara duktiga på att gå till moskén också och göra saker och be 5 gånger om dagen. Och jag menar, syföreningen, eller det var kanske något gammalt exempel, vad kan man ta nu? TV-spelsföreningen runt hörnet, nere i någon källare någonstans med neddragna persienner. Kan ju ha liksom, förstår ni? Jag menar, om det bara handlar om vad vi gör. Men när det får börja handla om vad Gud gör. Och att vi låter Gud göra det han vill göra. Naturligtvis genom oss. Men att det ändå får bli tydligt att det är Gud som gör det. Och därför så är det inte våra styrkor vi ska komma och visa upp. Vare sig för Gud eller för varandra.
Utan Guds kraft fullkomnas i vår svaghet. Guds kraft fullkomnas i lite grann som du sa också här, alltså i askan så får Gud göra något nytt. I det som är sönderslaget får Gud komma och göra någonting helt nytt. Och människor bara, wow. Det där måste vara Gud. För det där klarar inte du av. Det femte jag vill säga, den sista punkten här. Alltså tro på att det finns en väg vidare, en framtid. Tro på Guds kärlek. Tro på hans Jesu fullbordade verk på korset. Tro på Guds ingripanden i vår vardag, i vår verklighet. Och det femte jag vill säga, och lyssna noga på formuleringen. Tro på Guds förmåga att använda dig. På Guds förmåga. Alltså, det är inget fel att ha en god självbild. Men helt ärligt så tror inte jag att det är vår kristna uppgift att egentligen predika självbildsförbättring. Faktiskt. Jag tror att det är vår uppgift att predika Guds förmåga att göra med dig det du inte kan själv. Och när Gud får göra det han vill i ditt liv, då kommer såklart din självbild också bli bättre. Och allt det där va. Men Guds förmåga att använda dig. Thomas, tvivlaren, som fick tro av Jesus, som fick möta honom, som fick uppleva hur Jesus kom in i hans verklighet och förvandlade den. Han blev använd av Gud. Vi kan inte läsa någonting mer om honom i apostlagärningarna. Men historiskt sett och enligt traditionerna, och de behöver ju inte vara helt felaktiga i alla traditioner, bara för att vissa av dem kanske är lite påkomna i efterhand i vissa kyrkor kan man tycka. Men traditionen angående Thomas säger att han åkte ända till Indien och predikade evangeliet där. Och det sägs att det finns en grupp kristna i Indien som hävdar att de går tillbaka ända på aposteln Thomas. Att det var han som kom och predikade evangeliet för dem första gången. Alltså den här killen, det är otroligt använd av Gud. Apostlagärningarna får vi egentligen bara följa västerut. Det är inte så konstigt, för Lukas var kompanjon med Paulus. Och Paulus verkar ha sett det som sitt uppdrag att till jordens yttersta gräns, det var då han valde vägen västerut. Det ser vi i Paulus. Han försöker ju ta sig till Spanien, för han tror att det är det som är världens ände. Man trodde det då. Spanien, det är liksom, då har vi nått, då kommer Jesus tillbaka. Det visar att det var lite till. Men om man ser på det i väldigt generella drag, så har evangeliet mycket gått västerut. Så här. Vi ska ta upp oss, men Thomas, han for österut då, enligt de historiska traditionerna vi har. Och fick vara med och grunda någonting där. Ganska tidigt. Gud vill använda dig. Och Gud vill att du ska tro på, alltså lita på, förtrösta på, ha tillit till hans förmåga att använda dig. Hans förmåga att använda dig fast du inte är perfekt. Hans förmåga att använda dig i vardagen, i både smått och stort skulle jag vilja säga. Vi ska inte ta bort det stora. Vi ska tro på att Gud vill göra stora, mäktiga saker med oss. Och idag, i vår värld, i vårt samhälle, så finns det ju många människor som är lite grann som Thomas. På ett sätt. När vi är ute och pratar med människor på stan om Jesus och så här, så ganska ofta så får man den här responsen att ja, men jag kommer inte tro förrän Gud kliver ner här framför mig och visar sig för mig. Jag hade en person som var så specifik, han sa det att när Gud kommer hem till mig och hugger upp veden i vedbod, då vet jag att han finns. Det är lite samma sak som Thomas säger.
Om jag inte får något konkret bevis, om jag inte får se hålen i hans händer, spikhålen och såret i hans sida, då tror jag inte. Det finns många människor som är som Thomas idag. Och jag skulle vilja vrida till det här lite grann på slutet, kasta om rollen och säga att vårt uppdrag, det är att vara, och nu gör jag så här, Jesus för dem. Säg inte att du och jag är Jesus. Men jag menar att vi är Kristi kropp. Du och jag som församling, vi som tror på Jesus, vi som har blivit födda på nytt, är hans kropp här på jorden. Det betyder alltså att om människor ska se någonting konkret, så behöver de få se det genom oss. Alltså, återigen, Guds aktivitet, det Gud gör, men genom dig och mig. Ut till andra människor. Många människor är som Thomas, och vårt uppdrag är att vara Kristi kropp. Att låta Jesus röra dem genom oss. Och jag tror inte någonsin att vi kan underskatta betydelsen av våra vittnesbörd. Eller överskatta, menar jag. Underskatta gör vi nog ofta, men överskatta betydelsen av våra vittnesbörd. I Uppenbarelseboken så står det att de övervann honom, alltså djävulen, med lammets blod och med sina vittnesbördsord. Och ska man vara riktigt bara så här basic, så är det så att det Gud har kallat oss alla kristna till, det är att vara vittnen. Vi behöver inte vara teologer eller bibelexperter eller pastorer hela högen. Vi behöver inte kunna predika och lägga ut texterna. Men en sak som alla människor kan göra, det är att berätta om vad de har varit med om. Och inte svårare än så. Och det här har vi hört så många gånger. Men jag tror faktiskt att vi behöver medvetet uppliva det här i oss. Att börja dela vittnesbörd med människor. Därför att det är de konkreta sakerna som människor, så att säga, kan ta på idag och börja tro. Det är när du berättar om vad Jesus har gjort för dig. När du berättar om dina vardagsmirakel. Eller när du berättar om hur Jesus har tröstat dig och varit med dig. Eller när han har frälst dig. Eller vad det än är. Vi behöver inte fastna bara i att han har frälst oss. Det är ju härligt om man får liksom nybakade vittnesbörd. Som fortfarande luktar liksom gott sådär. Och jag vill uppmana oss till det. Och det tror jag gäller varenda kristen här i Sverige. Börja dela vittnesbörd. Börja berätta om Jesus för människor. Vänta inte bara på att de ska fråga. De frågar ju inte dig. Om de är superidrottsintresserade eller något, så frågar ju inte dig om de får berätta för dig hur det gick i matchen i lördags eller vad det var. De säger ju det rakt ut. Om de inte förlorar förstås. Men vi har inte förlorat, vi har en som har vunnit. Så vi kan vara frimodiga att berätta. Det behöver inte vara så. Folk säger, men det måste ske naturligt. Ja, absolut, det ska ske naturligt. Men att det ska ske naturligt behöver inte betyda att du måste liksom bli tillfrågad varenda gång. Faktiskt. Och jag predikar mycket för mig själv nu också. Jag vet hur det är lite jobbigt. Börja prata. Men låt mig säga så här. Det är vi som tycker det är jobbigt. Människorna tycker inte att det är jobbigt i de flesta fall att vi pratar om Jesus. I de flesta fall så är det inte de som tycker det är jobbigt. Det är vi som tycker det är jobbigt. Och till viss del finns det väl en slags lite andlig kamp omkring det här också. Som förklarar varför det är så. Men vi är Kristi kropp. Och jag vill bara avsluta med det. Tro på Guds förmåga att kunna använda dig. Och det mest grundläggande. Du kan dela ditt vittnesbörd. Sen kan Gud använda det på en massa andra fantastiska stora sätt också.
Men jag tror att där får vi börja. Och där kan vi alla börja. Vad har du varit med om tillsammans med Jesus? Jesus säger till Thomas, tvivla inte utan tro. Och Thomas svarar, min Herre och min Gud. Wow. Min Herre och min Gud. Det är honom vi tror på. Han som har besegrat döden, djävulen, de onda makterna som finns i den här världen. Han som har tagit din synd på sig. Han som har bevisat Guds kärlek till dig. Den Gud som alltid säger att det finns en framtid. Det finns en väg vidare. Det finns en ny början. Det finns en uppståndelse efter korsfästelsen. Efter det vi går igenom. Ett praktfullt exempel på bara just det är ju faktiskt Job i Gamla testamentet. Ibland fokuserar vi där också bara på hans lidande. Och liksom, vem orsakade det? Var det Gud eller djävulen? Vi struntar det. Det kan vi diskutera sen. Liksom, men vad är det som händer? Jo, okej, okay, Gud tillät, kan vi väl ändå säga, vissa jobbigheter. Men det är ju slutet som är det härliga. Gud upprättar honom. Gud visar att det finns en väg framåt. Det finns en framtid för Guds folk. Amen. Amen. Och som sagt, det jag tror speciellt kanske till vissa individer här idag, det är Gud vill att du ska bli grundad i hans kärlek till dig. Ska vi göra så att vi bara står upp nu och så ber vi lite grann mot slutet. Och vi kanske ska göra så också att vi kan be för varandra bara där vi står. Vi behöver inte hålla på att bjuda fram folk varenda gång. Därför att Guds förmåga att använda dig, jag menar verkligen det. Amen. Inte Guds förmåga att använda bara mig. Utan oss alla. På olika sätt. Så vi tar och ber nu och upplever du att du ska välsigna den person som står bredvid dig, så gör det. Lägg handen på den personen. Profetera lite grann. Det är uppfriskande. Om Gud säger något alltså. Annars ska du bara be och välsigna utifrån ditt eget hjärta. Men om Gud talar, så var frimodig. Tala ut det. Herre, vi tackar dig för att vi får stå här nu inför dig. Att vi får bekänna oss till dig. Att vi får ha en tro på dig, Gud. Och vi behöver inte hålla på att jämföra den med någon annans tro. Och vem har störst tro och sådär. Utan vi tackar dig för att ett senapskorn av den tro som du vill ge oss idag. Det räcker för att kasta berg i hållet. Vi tackar dig för att vi får komma inför dig, Jesus. Söka ditt ansikte. Det är som vi sjöng här förut. Att Gud, du är underbar. Ditt ansikte söker jag. Därför att när vi får se dig, då får vi också se vem du är. Och när vi får se vem du är, då kommer också vår tillit till dig att växa. Vår tro till dig att växa. Vi ärar och lovar dig. Jag vill bara säga det också nu mitt i bönen. Alltså, fokusera inte så mycket på att du ska få stor tro. Fokusera på att du har en stor Gud. Amen. Därför att det kan bli lika fel det här som det andra jag sa. Om vi fokuserar på vad jag ska ha, då blir det ofta återvändsgränder. Men när vi fokuserar på Gud, då får vi det där andra automatiskt. En del människor som har den största tro, det är sådana som inte ens tänker på att de har tro. Därför att de bara tänker på att de har en stor Gud. De ser, de har en stor Gud. Amen, vi fortsätter att be här. Jag vill bara skicka med dig också. Herre, vi tackar dig för att du är stor. Vi tackar dig för att du är större än varenda omständighet. Vi tackar dig för att du är större än varenda sjukdom. Vi tackar dig för att du är större än varenda omöjlighet. Varenda låst situation som vi kan uppleva att vi står i här. Vi tackar dig för att du är större än allt det här. Och för att du alltid har en framtid och ett hopp för ditt folk här. Att du har skrivit ditt namn. Du har märkt oss.
för dig själv, Herre. Vi får vara ditt folk. Och du tar hand om ditt folk. Du bär oss, du leder oss. Och jag tackar dig för att du vill gripa in i omöjliga situationer under den här veckan som ligger framför här. Jag bara ber att du ska låsa upp dörrar som har varit stängda i kanske flera år. Eller tiotals år här. Jag ber att du skulle låsa upp de där dörrarna nu. I Jesu namn. Och verkligen visa. Du är en Gud som ger en framtid och ett hopp här. Du är en Gud som låter allt samverka till det bästa. För de som älskar dig och är kallade i enlighet med din plan, Herre. Vi ärar och lovar dig för det, Herre. Och nu välsignar vi varandra. Nu ber vi för varandra. Fader, jag ber också att du skulle bara duscha oss med din kärlek den här förmiddagen, Herre. Att du skulle duscha oss i en visshet om att du älskar oss, Herre. Jag bara ber i Jesu namn. Låt fördömelse och förkastelse få brytas, Herre. Låt det bara spolas bort, Herre. Låt alla tvivel på din kärlek bara spolas ner i avloppet här idag. I Jesu namn. I Jesu namn. Tack för att vi bara får stå i en intim relation med dig. I din närhet. Och bara låta dig älska oss här. Tack för att jag tror att du vill kanske hälsa rent konkret till några. Att varenda morgon när du kliver upp. Stå bara stilla inför Gud. Och låt honom duscha dig i sin kärlek. Du behöver inte ens be. Du ska bara vara medveten om att han är där. Och att han vill fylla dig. Duscha dig med sin kärlek. Vi ärar och lovar dig för det. Och vi tar emot det. Och vi fortsätter bara ett kort tag till nu och be och välsigna varandra. I Jesu namn. Halleluja. Amen. Halleluja.